Jag har så tåliga händer. Tont i handleden. Nej. För när man står och slår, man blir så himla trött, vet jag. I handleden. Ja. När man står och slår med hammaren hela tiden. Men du känner ingen? Nej, jag har aldrig känt det. Nej. Jag har tränat för mycket. Ja. Ja, det är någon blåsare, hornblåsare. Eller nävelurs. Det här som hade tältaskåpen. Ja. Det var inte bra. Det är någon som blåser i nävelur, va? Ja. Ja, just det. Jo, den är som jag vet om. Men det här är inte Källgren. Det är du som har gjort. Ja. Ja. Det här är ritningar från Källgren. Gamla ritningar. En armborst. Nej. Det finns mycket fina ritningar. Ja. De har du aldrig tittat på, eller? Nej. Nähä. Men gud, det skulle kunna vara julafton, om du tittar på dem. Jag har aldrig haft tid då. Nej, det blir så. Jag tänkte på en annan sak. Hur mycket utsmyckningar på Noret har du gjort? Ja, för hemsläggen där. Alltså sen är mycket gravar då. Ja. Det känner jag till. Uppe vid Hemslängden, där det stora ute ja. På Tultörn. Ja, just det. Den har du gjort. Ja. Ja. Ja, jag skulle be er svetsa ihop ett par järnbitar uppe. Jo då. Jag slutar väl i 3:30 till. Ja, det är bra. Mm. Hur många såna här besök har du per dag? Såna här spontana? Olika. Ja, det är det. Men de kommer hit i varje fall? Stupigt. Ja, de kommer hit ibland. Ja. Och de känner till? Ibland är det ingen hit på den. Nej, då är det alldeles lugnt. Ja. Men det kanske är bäst. Eller skönast. Ja, får göra lite eget jobb. Mm. I och för sig.
Jag tänkte på en annan grej. Hur länge har du varit här? Som du håller på? Ja, jag började på 1956 på kvällarna i 2 år. Jaha. Jag kom inte igång på en gång. Nej, nej. Det tog lite försiktigt. Ja. Var det Larsson som hade det innan? Ja, han hade hosakeri här. Han. Ja, ja. Men det var han som var innan dig? Eller? Men så, sen var det en konstnär, Källgren. Alltså Källgren var emellan? Ja. Och sen kom du? Ja. Så Larsson först och sen Källgren och sen du då? Ja, just. Ja, ja. Ja, det är du som är Birillis. Ja. Den sista riktiga smeden i Leksand kan man väl säga. Mm. Vad ska du säga, hur länge tänker du hålla på då? Ja, jag vet inte. Det vet man inte riktigt. Jag vet inte så länge där. Nej, man får trappa ner. Ja. Jag tänkte på en annan sak, du har radio här. Hur länge sedan är du lyssnat på den? Ja, vad länge sedan. Den har varit tyst ett tag. Den är från 40-talet. Jaha. Ja, han har varit med ett tag. Det var den första jag köpte som jag hade hemma då. Jaha. Sen har han följt det hela tiden. Ja, så jag har en liten som är inne där som jag är på ibland. Men det är inte stor idé att ha en på heller, för det är så mycket liv på maskiner och slipmaskiner och vad det nu är. Man hinner knappt lyssna. Ja, som jag har velat köpa den. Men... Jaha, ja det kan jag tänka mig. Nej, den där ska väl stå tycker jag. Ja. Den tillhör ju inventarien så att säga. Ja, det är mycket historia i det här. Är det? Ja, otroligt mycket. Det här har nog varit ett förråd från första början. För jaha, någon förrådsbyggnad då? Fraktade mycket parven för. Ja, just det. Timmerflottning. Ja, de fraktade mycket parven innan järnvägen kom. Ja, ja, ja. Då gick det fraktbåtar. Järnvägen slutade innan. Ja, ja. Hur mycket jobb har du då? Om man säger. Ja, jag tar inte åt mig så mycket. Nej. Jag gör gravvårdare. Gravvårdare är där du specialiserar. Jag sitter på jobb. Ja. Jag ser du har en bladfjäder här. Är det till själva maskin eller? Det är en fjäderhammare. Jag ser det är det. Ja, ja, ja. Jag trodde först det var någon fjäder till någon veteranbil du höll på med. Det är samma system. Bladfjäder. Men den här går ihop med. Ja, just det. Så den där, den smider du i när du har från ässjan, om man säger. Så smider du i den. Ja. Den där kommer från gamla varor. Jaha. Lidvalls, eller? Nej. Eller? Flottningsförening. Jaha. Ja. Det är en gammal klenod. Ja. Kan man säga. Den är bra. Ja, det kan jag tänka mig. Du ställer fjädertrycket med? Eller ställer du höjden på slaget? Nej, med fjäder. Klandrar man då? Men den här då, den ställer du... Är det höjden eller? Ja, den kan man ställa. Trycket? Olika höj på slaget. Ja, ja, ja. Vilka grejer alltså. Ja, det är otroligt. Otroligt vilka grejer. En bra maskin. Ja, det kan jag tänka mig. Det har du bra nytta av. Slippa stå och slå själv. Ja. Och hålla på. Fantastiskt. Hur ofta eldar du i ässjan nu då? Jag är inte så ofta. Det blir inte det. Kanske inte blir så mycket smide. Den kommer med borrar som så värsta. Ja. Som är åt skogen så. Ja. Och sin firma på Rättvik. Ja. Vad ska jag få se här? Vad gör du kulan av det? Är det massivt? Nej, det är... Det är 2 halvor som är svetsade ihop. Ja, ja, ja. Men det står och smider ut halvorna. Ja. Oj, jäklar vilket jobb. Ja, det är bara special. Mm. Och så blir det en annan sån här vindflöjel. Ja. Blir inte han sur då bort i... Vad heter Lasse Gudmundsson. Vadå?
Nej, han gör inte vindflöjlar, han gör den gubben och gumman som står och ber. Jag tror inte han gör vindflöjlar. Men det här är också lite eget. Ja. Konstruktion. Ja, den där följer med vinden. Ja, jag förmodar han snurrar på. Jag rör stumpf utanpå. Mm. Ja, det är mycket konstnärligt. Där har vi en ljusstake som jag gjorde att mina barn gjorde en till. Jaha. Det där är värre än Tjeck och Hebis, är det? Ja, det är mer jobb på. Ja, det är verkligen. Mycket jobb på. Har du någon ritning på det här eller där kör du bara efter huvudet? Jag har en som sitter där. Jag såg det satt en på. Du gör det är efter smeden som var här före mig. Jaha, Källgren. Ja. Jag vet att du har mycket ritningar. Är det från Källgrens? Ja, det är efter Källgren. Sen har han gjort alltihop. Så ingen löv som är lika. Utan, nej. Utan pressar ju löven bara. Ja, just det. Jag vet Karin, din dotter, hon skulle börja ett tag, va? Här framme. Och smida lite. Jag var här ett tag. Ja. Det är mycket jobb på den där. Ja, det är otroligt med jobb. Det är hugga ut det här då. Ja. Vad är det här för järn då? Är det till någon hängränner? Det är träränner. Sådana här. Jaha, till träränner? Mm. Det måste vara till museet. Folk kör inte med träränner nu va? Jo. De gör det en del. Jag har en del så. Jaha. Men det där kör du på frihand liksom, det är ingen mall eller något sånt. Jo, jag har en mall, jag kan du kör mall. Stå och bocka den där. Ja. Jo, för då går det lite snabbare. Mm. Det hänger mycket här. Ja, jag ser olika former. Mycket mallar, olika. Där ser jag lås. Efter nyckelöppningen. Ja. Lite olika. Ja, just. Sånt där det ser man ju knappt idag liksom. Utan det är... Ja, det är en fyrkantig bit bara. Det är inget smide direkt nu för tiden. Då ska man verkligen få leta. Ja, de kommer. Jag vill ha några nyckeljord ibland. Ja, gamla nycklar. Jag har gjort en. Efter en kopia. Eller jag har en kopia på. Ja, det är otroligt. Mycket. Man får inte vara främmande för någonting. Nej. Går det så går han. Ja, jo, det gör det säkerligen, det tror jag. I alla fall när det är sånt där. Mm. Jag ser att du har ett ok också. Jobbar du även i trä, eller? Ja, det var en som lämnade hit och ville ha smidigt på. Jaha. Ja, just det. Bära hinkar då. Men den dog. Jaha. Det var värst. Ja, på så här. Ja, just det. Och det underlättar förr, vet du. Förr. Det var bara hinkar. Ja. Vatten. Thank you.
blir det. Ja, det blir nog perfekt. Vet du att Kjellgren har gjort honom? Ja. Han kanske gjorde den första då? Ja. Och sen gjorde du kopior på något vis. Och sen har du gjort de här? Trikullerna? Ja. På förhand hette den där konstnären Jotas. Ja, den skulle väl bättras lite. Kanske rent av blästras. Ja. Men jag ser att det har spruckit av, det är nog kärlen som har, ja, som har gjort att det har spruckit. Men det är lite finess på det här också, det är lite, kjolarna svänger lite, det är inte bara rak plåt. Nej. Utan det är lite fart och fläkt på det hela. Det tycker jag är kul. Och likaså hätterna svänger lite. Men då blir, det blir mera fin, handarbete då. Fin fason på den. Ja, det är det. Det är nästan som man kan se att det är Leksands dräkt. På alltihopa. Det är en vacker rostros, ser jag. Det här skulle man måla om innan det går för långt. Ja, absolut. Ska vi svänga förbi Hildesholm också? Och sen kyrkan, hinner vi med? Så klarar vi tidszonen. Hur länge sen kan det här vara? Ja, det är bra länge sen det där. Han har ritat grindarna. Ja. Det måste vara någon senare. Ja, när gjordes det här ungefär? Ja, det var kanske 20 år. Ja, ja. Ja. Och grinden var samtidigt, eller? Nej, det var det sista jag gjorde. Ja, det är senare. Det kom skönt nu en 5-6 år sedan. Jaha, så nära. Ja. Men vaktmästaren, han tyckte underligt att han gjorde grindar. Med grindar? Ja. Jaha. Men det var inte själv som. Varför tyckte han det var onödigt då? Ja, det står ju öppen jämt så. Ja, jo, i och för sig. Men det ska ju vara grindar så här. Mm. Till sånt här ställe. Mm. Det är ju så. De har förstört. Det ligger ett handtag där. Vi gick och tittade på kyrkogården först. Jaha. Sen ville han ha. Ungefär samma. Men liknande. Och då har du gjort topparna för sig. Ja. Det här tycker jag är bra. Ja. Den där, han gick och ringde han. Ja, jag vet. Jag börjar bli lite rätt i kanten. Ja. Han var från Jotnäs. Ja, han bodde där. Ja, ja, ja. Han var inte där från den. Nej, nej. Det där var en skollärare. Ja. Men de här har du gjort? Ja. Men det här är något annat gammalt. Det här är väldigt gammalt. Linder
Det är också något som du har gjort? Ja, inte skylten inte. Nej, nej. Thank you.